Allt fler barn tvingas sitt ett liv i hemlöshet, främst i storstadsregionerna. Det visar bland annat Stockholms stadsmissions årliga hemlöshetsrapport. som lanseras idag. Årets rapport varnar också för en framtid där allt fler människor står utan bostad. Under de senaste åren har nya grupper hamnat i hemlöshet, bland annat de äldre. Mm, och en av dem som har drabbats är Nils Junior Lund som är 63 år gammal och som sen i mars eh, i år har varit hemlös. Välkommen hit. Tack så mycket. Välkommen också Marika Markowitz, som är direktör i Stockholms stadsmission. Om vi börjar med dig, Marika, mm. om du ska försöka ta ett helhetsgrepp kring den här rapporten? vad visar den? Den visar ju att det som vi tidigare tänkt som grundorsaken för hemlöshet beroendeproblematik, mm. psykisk sjukdom, blir allt mindre orsaken. utan det är, framförallt det är familjer och personer med låga inkomster som nu riskerar hemlöshet i Sverige. och Det är mycket oroande. Hur, mycket, hur många hemlösa bedömer man att det finns i Sverige idag? Ja, vi har ju en gammal siffra från Socialstyrelsen på 34 000. Men vi vet att det är många fler än det också. I mörkertalet till exempel när det gäller papperslösa. När det gäller mm. personer som är EU-migranter som vistas här för att söka arbete. Vi får en ny räkning nästa år och då får vi se. Men vi ser att hemlösheten ökar i Sverige. Mm. Och en av grupperna, där finns det ett... Ett, exempel, ett levande, högst levande exempel bredvid Marika. Vad säger de om Nils grupp? Med människor, äldre personer mm. som lever just i... Ja, den har vi har många fler som kommer till våra verksamheter, både i Stockholm och i andra städer. Och där Det handlar mycket om i, låga inkomster. Helt enkelt. Mm. Pensionen räcker inte. Och Man hamnar, alltså man hamnar på gatan. Hur ja. var det för dig? Berätta. vad var det som hände? Ja, alltså, jag gjorde misstaget... Jag tog ut pensionen vid 61, mm. för jag orkade liksom inte jobba kvar längre. Och, eh, då får man inget bostadstillägg. Det får man först när man har fyllt 65. 65 va? Och sen då eh, fonder har jag också som träder ut när jag är 65. Va? Mm. Så att, eh, vad jag får ut imorgon, det är 4 och, 7, och du vet Det räcker inte till någon hyra. Va? Men Då har du jobbat <clears throat> hela vägen fram tills du ja. ändå fyllde 61. Ja och lever idag på gatan. Ja. Och eh, Vi hade ett möte med SOS i, i somras. Och de säger du har inga rättigheter, att komma här och begära nåt. ta och stoppa din pension och bli ett socialfall, vilket jag inte vill vara, va? eh, Utan Jag vill ju dra runt det här själv. om Jag kan. Va? Och då har jag ju bott i tält i sommar. Och eh, Sen gick jag ut på tillgrims vandringen i höst, för jag var tvungen att komma ifrån Stockholm. Va? Mm. För klimatet har blivit väldigt hårt. Mm. Det är fruktansvärt. Alltså. Eh, om man är på T-centralen på nätterna och ser allt det här med drogerna och hur vakterna kan vara väldigt elaka, andel, va? eh, det är ingen kul syn. Men alltså, för, det här säger väldigt mycket naturligtvis om mina fördomar kring hur, hur hemlösheten ser ut. men Att, att Du ska ha liksom, arbetat fram tills du var 61 och ja. sen tvingas bo på gatan ja. för att du inte har några rättigheter. Ja. efter ett helt yrkesliv. Det, var, mm. för mig det, är, helt, det är en bisarr situation. Mm. Ofta har vi ett ganska stelt regelverk som säger att man måste så att säga, verkligen uppfylla kriterier för att få hjälp och stöd. Och där föreslår ju vi till exempel att bostadsbidragen ska breddas så att alla samhällsgrupper som har då en låg inkomst ska kunna åtminstone kvalificera sig för bostadsbidrag oavsett ålder eller livssituation. så att Man gör en prövning individuellt. för att säkerställa. för att att säkerställa, Det får så enormt stora personliga kostnader men också naturligtvis samhällskostnader när människor lever i hemlöshet. Det är oacceptabelt i Sverige att vi har hemlöshet på det här sättet. Mm. Och det kallar vi för strukturell hemlöshet. För det är samhällsstrukturerna som skapar en hemlöshet som vi inte skulle behöva ha överhuvudtaget. Nils, mm. hur känns den här situationen? om du ska... Ja, alltså, jag är ju ganska seg och så, så att, eh, jag försöker ju dra runt det på mitt sätt och, och leva så bra jag kan ändå. Va? Eh, det är ju vad jag kan göra. Liksom. Men är det, visst är det mycket så en natt i taget? Ja. Ja. Och sen då, nu på vinterhalvåret... Och, för jag vill inte ligga inne i stan, utan jag drar mig ut i buschen någonstans. där jag hittar något ställe där jag kan li ligga och sova i lugn och ro. Men det är ju <clears> kallt. Ja, men Då får man skaffa sig en varm sovsäck som tål lite minusgrader. Då. Men mm. tänker, du, Nils, att, alltså, tänker du att du ska ha det så här tills du fyller 65 och får ut ja, ditt Det finns inte mycket alternativ. Jag har ju tänkt att dra iväg ner till Portugal och gå pilgrimsleden där nere, bara för att komma ifrån kylan. här då. i början på nästa år i så fall. Så att, eh... För mig är det helt... Jag kan inte förstå att det här händer i Sverige. Idag. Nej, och det är för att vi har skapat ett regelsystem som utesluter människor från bostadsmarknaden. Sen har vi ju... Det, det byggs, nu börjar man till och med prata om att det byggs för mycket. Och att vi liksom, men det, är ju bara, det finns ju hundratusentals människor som aldrig kan komma i fråga för de bostäder som byggs idag. Men är det inte därför vi har socialtjänsten? För att hjälpa Nils till en bostad? Ja, och det är det att socialtjänsten ensam löser ju inte det här utan det behöver vara ett samspel mellan socialtjänsten och bostadsmarknaden och den finns inte idag. Utan, det är därför vi föreslår en rad olika åtgärder. Då till exempel behöver vi en statlig och nationell hemlöshetsstrategi där kommunerna följs upp av staten på om de gör tillräckliga insatser för att säkra bostäder för alla. Mm. Sen behöver vi också att kommunerna samarbetar med också privata bostadsbolag lokalt, att man faktiskt utarbetar en, en mål tydliga mål lokalt för att minska hemlösheten. Jag har en, stiftelse. en mer akut sak, eh, ja. Nils. Eh, vad, vad, vad händer ikväll? Ja, kväll eh, tänker jag dra mig ut någonstans och sova. för att nu har jag varit på T-centralen i natt. och Då sover man inte mycket. Eh, kanske en timme har jag sovit i natt, va? så då drar jag mig ut så för får sova 7-8 timmar mm. i alla fall. Va? Eh, och sen är det ju det här också att... <kör> Järnhuset, T-centralen, alltså, där får vi också mycket skit för att vi, vi vistas där på nätterna va? mm. eh, av vakter och ja, ledningen på järnhuset. Och Det är inte meningen de ska ta liksom, och visera oss, egentligen om man tänker efter. Va? Mm. För det är, ju, det är ju socialen som ska ta tag i det här. Va? Och Sen lämnar de mycket över till typ statsmissionerna. Yes. Ah. <clears throat> Jag ser ju folk där på T-centralen som har det mycket värre än jag, som går och äter utav sopkorgarna. Va? Rester som folk kastar. Va? Och vad, jag, vad Jag har en önskan, det är att jag skickar ut en inbjudan till politikerna att de kan få följa mig ut och sova i sovsäcken en och Så ska vi ta och vistas på T-centralen en natt. Det, det är en önskan jag har. Om någon nappar så är de välkomna. I kväll har vi bjudit in Stockholmspolitiker och olika affärspersoner som jobbar inom byggbranschen och så vidare. för att se hur hemlösheten ser ut i praktiken. Tack för att ni kom och berättade. Tusen tack, Nils. Tack så mycket. Tack snälla.